Hej, nu ska vi titta på hur man sorterar appar. Vi har ju de här skärmarna. De kan ju bli väldigt många så det kan vara bra att lägga ihop dem till såna här små mappar. Här är en med språkappar i. Klickar man på det så får man ju upp dem. Och kan klicka in på den man vill ha. För att göra detta så håller man inne en app. Nu börjar de ju darra. Trycker jag på krysset så raderas appen. Man får en liten varning där de frågar om man är säker först. Man tar, här har vi en miniräknare. Och det tycker jag kanske är ihop med bråkräkning här. Så jag håller appen ovanpå den andra och släpper. Då bildar de automatiskt en app. Sen kan jag skriva och döpa den här samlingen till matte. Klar. Och nu ligger de samlat där. Längst nere på skärmen. Där ser vi att det ligger apparna kvar när jag rullar. Så här kan det vara bra att lägga sådana saker som man använder ofta. Till exempel inställningar. Ta tag och dra ner. Så ser vi att de ligger kvar hela tiden. Vill jag flytta appar mellan olika skärmar? Ta tag. Dra mot kanten här ute och vips så går det över till nästa skärm. Och när jag vill få dem att sluta darra, tryck på hemskärmen. Eller hemknappen heter det.